Hej allihopa, välkomna tillbaka till dagens spel presenterat av 1X2.se. Kör en liten specialare idag där jag delvis tänkte skicka med lite tankar inför kvällens powerplay-kupong som ska lämnas in 18.59 på Svenska Spel. Vi kommer bygga system på kvällens stream på twitch.tv/1X2.se, men jag ville delge er med lite tankar och idéer jag har inför kupongen. Det är nämligen 7 NHL-matcher på den här powerplay-kupongen, så att det känns riktigt trevligt på förhand. Sen i match 1 så har vi en hockeyallsvenska match som spelas med start 19.00. Men jag tycker att i match nummer 2 så finns det ett väldigt spännande drag, och det är just hemmasidan som är lite understreckat här. Det här Montreal har ju, alltså det har sett ganska mediokert ut under många matcher, och det har rent ut sagt sett dåligt ut ska sägas. Men tycker de har kommit igång lite mer med spelet på slutet. De har i grund och botten en bra trupp med bra bredd, många kedjor. Samtidigt som Los Angeles Kings, de kom ju senast från en seger igår mot Toronto, vilket var väldigt starkt, i 5-1-seger. Men det betyder också att man är back-to-back inför den här matchen. När vi då erbjuds 39% på ett Montreal som jag tycker har goda chanser att varva upp och komma igång med spelet nu, då lockar det riktigt mycket faktiskt. Direkt krysset till 20% ska inte uteslutas heller, utan kan vara ett väldigt trevligt drag att ta med på en sån här kupong. Finns chans att det blir en ganska målsnål och tight hockey här faktiskt. Så att, krysset rekommenderar jag att ha med, men ett kryss känns som ett riktigt bra drag här. I match nummer 3 så kommer Devils gästas utav Florida Panthers. Ett Florida Panthers som ser ut att få tillbaka Bobrovsky i kassen. Det var Spencer Knight som stod i gårdagens match mot New York Rangers. Betyder att Florida också är ett lag som kommer back to back och är översträckade. Nu George Devils ser ut att kunna få tillbaka Dougie Hamilton, en utav ligans absolut bästa backar. Och för övrigt så tycker jag att det här Devils har spelat bra hockey stundtals, så har en ung och spännande trupp som jag tror, om de bara får det att klaffa, skulle kunna ta sig till ett slutspel. Så jag tycker man kan vaska tvåan här helt och hållet, för att när den är streckad till 60% med ett Florida som är back to back, då tycker jag att då kan man kliva där faktiskt, det tecknet. Så jag kommer köra ett kryss i den här matchen. Kollar vi lite längre ner på kupongen så hittar vi ett annat spännande drag tycker jag, och det är i match nummer 8, Vancouver mot Anaheim. Jag funderar på om inte det här Anaheim skulle kunna vara ett lag man också kan kliva helt och hållet. Har spelat bra i många matcher ska sägas och sprungit lite väl bra, men jag tycker att det här Vancouver har ett väldigt spännande lag, har tre väldigt fina kedjor, offensivt i alla fall. Defensivt har man lite problem ska sägas, men jag tror att den här offensiven kommer mala ner ett Anaheim som inte riktigt har verktygen för att stoppa det. Anaheim ser också ut att kunna sakna både Trevor Zegras, Rickard Rakell och Jakob Silfverberg, så det är ganska tunga tapp i offensiven. Finns chans att några av dem är tillbaka, men Vancouver skulle kunna vara ett potentiellt drag fast de är streckade till 48%. För jag tycker nämligen att oddset är lite högt på Vancouver, och det föranleder mig att komma in på Bethard, där jag ska vi se, jag ska ta fram här åt er, Vancouver. Där jag tycker att man kan spela Vancouver till 1,71 gånger pengarna på en moneyline. Delvis som sagt för att Vancouver har väldigt bra bredd i sina tre första kedjor, och offensivt så bör man kunna mala ner det här Anaheim som har haft ett ganska enkelt spelschema inledningsvis på säsongen. Har ju nyttjat det och gjort det bra och fått med sig mycket poäng, men jag tror att det är dags för dem att få smaka en liten dos av verklighet här, och Vancouver till 1,71 får vi egentligen bara för att de har bra form och att de har tagit mycket poäng här i Anaheim. Så 1,71 på Bethard kommer jag att spela på Vancouver. Jag hoppas att vi syns ikväll på streamen som börjar 18.00 på twitch.tv/1X2SE. Där ska vi plocka upp powerplay-kuponger. Vi ska gå igenom alla nattens 10 NHL-matcher och mycket mer. Så ha det bra så syns vi då. Tja!